Jaha, du är uppe. Hej, hej och välkomna till ett nytt avsnitt på den nya fina världen. Jag satte fan i halsen nu bara för att du skriker så här. Vad skönt. Du, vi ska väl fortsätta på vårt lilla farmhus här som behöver lite ljus, tror jag. Tror att det behöver lite ljus och glas. Ja. Så so I'm on a glass detail. Vad gör du nu? Oh, jädra vad monster det var här inne. Jag får kolla. Här är ju zombiesarna från Zombie Apocalypse. Tack en pipen! Ska inte den ändå sprängas nu? Så, den är död. Den har varit ett litet skelett där också. Nej, så det funkar inte. Så, har jag några facklor? Åh, jädra vad strunt jag har i mitt inventory. Ja. Jag har varit och minat. Börjar du lysa upp här så ska jag gå och smälta lite saker. Med facklor då, eller? Nej, med... Nej, men med glowstone, håll käften. Okej, har vi glowstone då? Ja. Okay. Jag försöker vara trevlig, så blev jag otrevlig bara för att du är så jävla tätt. Är så tätt? Berätta mer. Tätt i huvudet. Okay. Du vet. Bosländska. Tätting. Okay. Ja, jag bränner på här helt enkelt. Det gör det du. Jag är på väg bort ifrån det här stället. Varför då? Det är för att jag ska hitta sand. Du ska hitta sand. Yes. Jag tror faktiskt att jag har hittat sand igen. Okej. Okay. Hittar du något? Check! Vad sa du? Hittar en öken? Nej, jag hittar en sandstrand. Ah, så du ska liksom förstöra den? Ja. Check. Jag ska ha sanden till vårat glas. Jävlar, nu kommer det in vatten här. Oh. Det låter som det är liksom på riktigt att det bara väller in vatten i ditt hem. Ja, men du vet. Zombieapokalypse i den här skiten. Ja, jo, det är sant. Det här var ett väldigt trevligt avsnitt. Det där var Oak Saplings och inget annat. Jag har fått väldigt mycket svar också från folk vad de skulle välja. Det var någon som hade valt AK-47, svärd, RPG och så något annat. Det är inte så lätt att få tag på, tänker jag. Nej, inte bara det. Hur fan ska du bära med allting i fickan? Ja, jo, alltså, det är inte tv-spel liksom, utan nu får vi prata om lite halvrealistiskt. Ja. Okej, vi pratar om jävla zombie-apokalyps, det är väl kanske inte så realistiskt. Men... Och det ska man också tänka på när man utrustar sig, är ju att saker faktiskt väger. Mm-hmm. Och jag menar, går du runt med 40 kilo packning så kommer du få ont i ryggen. Du, eller framförallt, du kommer typ dö. Zombie hittar dig liksom. Jagar upp dig och du springer där med en 40 kilos packning. Och så chips. Ja. Har whatever. Vi inget sånt där alltså? Jag heter Dadlar. Vet du varför? Nej. För Dadlar hör julen till. Jaha, hör julen till. Okej. Okay. Ja, att du hör djuren. Nej. Julen till. Okay. Nej, gick fel. Jag skulle in och smälta glas. Jädrar vad ben vi har. Tyckte du så att du skulle smälta gas? Alltså du får ju... Smälta sluta glas. Äta daddel! Det var jävla gott. Okej. Okej. Nej, men annars då? Nej, släpp mig. Alltså visst är de jobbiga de där pryttlarna? Alltså att man fastnar i den här... Ja, för fan fixa. Sålde bara det för 2 miljarder vad du sålde det för. Ja. Ring till någon och säg att det är buggar. Så där. Jag facklar utanför också så att vi får ut lite ljus här. Du kan fackla. Åh, det är så mycket ben här alltså. Ja, det är tydligt. Vi har dödat ett annat skelett. Ja, fast det där är från Toffe Backlin och ingen annan. Okej. Vi har inte dödat ett annat skelett. Jo, det har vi gjort. Men inte så mycket som du tror. Nej, okej. Kan du sluta äta daddel medan vi spelar in? Alltså. vet du, är det störande? Ja. Ja, det är ungefär lika störande som du sitter och skriker i Portal. Nej. Jo. Det är det. Det har jag aldrig gjort. Det är det. Det är jävligt störande är det. Jag har gått över daddel. Okej, jag ska inte äta med daddel efter den här.
Så jävla nöjd också när du sitter och äter daddel. Men den var så god. Daddel DJ, take me to the party. Okej. Berätta mer om din daddel. Ah! Dadlar och fikon. Okej. Ja. Så, nu börjar det bli lite ljusare här inne. Tror det. Det tog du, va? Ja, jag körde lite facklor. Okay. Men jag sitter ju på olika höjd, ja det gör. Okay. Nej, inte en sån där dumma grejer. Det där orkar jag inte med. Facklor på olika höjd. Nej, det är jag bara... Aj, fail. Okej, okay, döde redan. Okay. Så klarar vi det. Det var så riktigt jävla kajko ut. Oj. Ja. Men, kan du inte ha du? Men man kan inte sätta något under och sen trapdoor och sånt omkring. Typ en sån här, vad heter det? Sån här staket. Ja. Yes. Nej. Fy jag pojke. Jag har sagt om det där. Så äckligt. Yes. Jag ska hämta staket då. Ja. Så, och så trapdoors då. Så, måste vi ha trapdoors då. Så. Det har gått ganska snabbt att bygga ändå. Ja, hur gör man trapdoors? Det är som en dörr fast om du lutar den. Du är för långsam. Parkour! Daddy DJ, please take me to the party. Tralalalalala, tralalalalala. Är du som börjar sjunga på låten eller? Jaha, det var det. Nej, jag sa Daddel DJ. Daddel DJ, please take me to the fikon. Okej. Du får hugga ut så vi har fönster sen. Jaha, varför så. Satte du tillbaks? Nej! Dålig. Hopp! Hopp. Vänd bort. Hej. Hopp. Så. Ska vi lägga något golv här också, eller? Nykt, Bosse Lasse. Vad sa du? Ja, det gör vi. Vi lägger ett golv här istället för dirt. Ja. Jag läste en kommentar. Så vad är det för ghetto redstone koppling? Och syftade på och jag tyckte Dualdy Gamings farmar var tattiga liksom. Han tycker din farm är dålig. Lägg av. Ja men vad då? Personen tyckte så. Ja men då är han dålig. Okej. Okay. Där hör du personen. Det är ingen ghetto-koppling, det här är en grym koppling. Egentligen ska du göra så att alla är kopplade till en. Så det räcker med en spak. Bara en tanke. Ja, fast det funkar ju inte. Det gör det väl. Om man vill... Tänk om man vill dra i dem på olika ställen. Tänk om man bara vill ha potatis så att säga. Ja, men då får man inte det. Nej. Ja, så vi måste fixa med, vad heter det? Så att allting automatiseras och läggs i kistor också. Va? Ja. Så att när vattnet sköljer bort så ramlar de i såna här hoppers. Trattar. Hoppers, exakt. Tratt, du är en tratt. Tyst, man ska vara snäll. Det är ju snart jul. Jag har ätit för lite pepparkakor, tror jag. Ja, det tror jag. Eller jag tror inte jag har med tanke på din rumpa. Okej. Min rumpa? Din rumpa, exakt. Ditt jävla kontorsarsle. Okay, jag har lite ont i smalbenen faktiskt. Ja, men det är för att du sitter ner för mycket. Okay. Du är inte som en annan som är ute och far, vet du. Åker tåg och är gammal gubbe, menar du? Ja. Nej, har du rätt i. Ta med mig rullatorn vart det är. Okej, okay, där satt han daddeln rätt i näsan. Oj, vad är det nös till? Ja, det är till lite prosit, säger man då. Tack så bra, varsågod. Ingen fara, okej. Okay. Vad ska vi ha för golv då, tycker du? Vad? Nej, inget. Nej, du tänkte säga någonting. Ja, men jag ångrar mig. Ja, för att du frågade en fråga, sen skulle du dra ett jävla svar med en gång så jag inte hade någon eller chans att säga någonting. Nej, men sen kom jag på, ja men det var inte så bra andesite, eftersom vi redan kan använder det. Kan vi inte ta stone slabs? Jo, kan vi. Stone slabs.
Estonis Labs. Estonias Labs. Ja, Estland. Estlandias Labs. Jag har fortfarande ingen enchantad pickaxe, jag tycker jag. Det är dåligt. Hur många levelar har du? 28. Jag är 31. Jo, men du gick och dödade mig också. Det har jag aldrig gjort. Det är oklart när det hände, men det hände. Jag har inget minne av det, för jag är gammal senil. Ja, det är du i och för sig också. Tjoff. Men det där nu då. Tjoff. Ja, men tyst! Okej. Jävla tjoffande liksom. Du, ska vi gå lägga oss? Ja, kan vi göra. Du skulle kunna göra ett mönster med vanliga... Mens! Säg mens lite på YouTube så blir det stor. Du är ju inte stor någonstans. Va? Vi skulle gå lägga oss, sorry. Varför vart du på väg då? Jag är på väg till mitt träd! Fan, jag skulle göra ett hängande hus i den här grenen. Alltså de här rosa blommorna, jag blir förbannad! Nej, skit i de blå! Herregud, men... Jo, men varför kommer de tillbaks hela tiden? Ja, men vem fan bryr sig? Lugna ner dig, det är bara blommor! Jag vill inte ha de rosa blommorna! Jag vill inte... Lägg ner det här, alltså. Vadå? Jag tar en dadd. Nej, just det, inte äta några mer dadlar! Kan du snälla lägg dig i sängen och sova? Jag har inte hela dagen på mig att ligga här. Yeah, that's what she said. Ja, men seriöst, vad fan gör du? Lugna dig. Ja, men grejen är att du går ut i en timme i förväg, så går och lägger dig. Jag kommer förbi skuttande och då ligger du inte och sover än. Nej, för att jag var tvungen att fixa stone först. Du är lite konstig. Nej, du är. Jag tror att de flesta är beredda att hålla med om det, att du är ganska konstig. Du är en creeper uppe på taket. Ja, det är okej. Just, vi har inte lagt något tak, eller? Nej, det är bara block. Bara block. Så vet du, skulle det vara stentak, eller? Ja, okej. Eller ska vi ha sånt här tak? Jag vet inte vad sånt här är för något. Vi får ju titta då, fast du är borta. Oj. Klick. Ser du? Nej. För jag är inomhus. Nej, men gå ut då, herre människa. Bara för att du är skunk så ska... Nej, jag ska visa dig hur det kan se ut. Men ja, du är ju... Ja, men vilket där är och... Nej, inte gå upp! Du ska väl inte... Okej, gå upp då. Nej. Okej. Bort. Fitta på något annat. Inte det godkänt. Det här huset är skitfult. Du får väl börja styla till det lite då. Det ser ut som fan. Herre. Nej! Här hörde man ett splatt för att du ramlade ner. Klick. Check. Klick. Du har tappat helt. Ja, det blir ju lätt så när man spelar med dig. Okej. Jag hugger bort alla de här stenblocken. Jag är ganska normal i vanliga fall och så spelar man med det. Vad skulle vi ha då? Skulle vi ha vanliga sten, cobblestone eller bricks eller vad fan ska vi ha? Kan vi ha cobblestone? Why not? Det ser ut som ett jävla tattartak. Ja, men du är ju... Det är det som har byggt det. Nej, det är inte det. Du som har byggt det. Och jag. Ja, vi har byggt det tillsammans. Mhm. Kan det inte bli något annat än tattrit? Okay. Hur gör man trattar då? Det kommer inte jag ihåg. Nej, det är en kista och så är det järn runt omkring den. Okej. Okay. Oj. Var det din mage? Nej, du skojar! Check! Vad jävla kärnkraftverk i magen liksom? Ja. Herre min gud, skapare. Jag har värmit på. Det är inte roligt när du säger så. Nej, det är det faktiskt inte. Så. Behöver du mera stone slabs? Ja. Okej, ursäkta mig att jag frågar då. Har du mer? Ja. Ja, vart är det? Ja, men här. Här! Still! Ja, där är du. Jag trodde du var på taket. Jag trodde du var på taket! Ja, det ramlade för det stånsläpps från taket. Ja, men jo, jag inte... trodde du slängde ner från taket. Det var därför jag stod och kollade uppåt. Herregud. Sikker människa. Ja. Det här vet jag inte om det blir så snyggt alltså.
slabs eller cobblestone på våra farmartag liksom. Ja, du skulle kunna nästan lägga jordodlarvete där. Vet du vad man skulle kunna gjort? Nej. Lägga jord och odla vete så att det växer på den. Ja, det var ju det jag sa. Får inte låta som att det var din idé nu. Päron. Fan, det ska jag ta och göra. Lägga jord och odla vete faktiskt. Det var en bra idé, Joakim. Tack. Ser det sämst. Ja. Du, det är såna som du som skapar hat på internet. Nej, det är det faktiskt inte. Det är såna idioter som hatar som skapar hat på internet. Ja, det är sant. Fast du hatar ganska mycket. Det gör jag verkligen inte. Jo, du är full av hat. Du har ett svart hjärta. Ett svart hjärta av svart guld kanske. Ja, svart guld. Okej. Okay. Olja. Av olja, exakt. Jag har ett oljehjärta. Är det bara en sörja där inne? Vakimonanka! Va? Sa jag nu. Du brukar gå och kalla Anka där hemma, eller vadå? Nej. Jag tar lite dirt med du känns annars som en sån som går och kalla Anka. Vadå kalla Anka? Ja, du har bara en t-shirt på dig och ingenting under. Åh, fy fan. Åh, oh, så gött du snackar det. Åh, jag får så älskar vi. Och så har du tofflor på. Det är bara strumpor. Vet du vad det sjukaste i det här är? Att du sitter och fantiserar om hur jag ser ut. Nej, men vad fan. Jag får alltid, oavsett vad det snackas om, så får jag bilder i huvudet om det. Nej, fy fan alltså. Vad hade? Du är så oj. Du sitter och fantiserar om hur jag är. Naken i tofflor. Oj, oj. Ja, men det gör jag. Okej. Men mitt försvar, det behöver inte vara att jag fantiserar något sexuellt så, utan det kan ju vara liksom att man får dåliga bilder bara i huvudet. Alltså jag naken i tofflor är ju sexuellt som få oss. Ja, alltså i vissa kretsar kanske det här. Men inte i mina. Oh my god. Okej. Men nu, vänta nu, vad har ett problem? Jag kan inte odla någonting i alla fall om vi inte har vatten. Jo, det kan du ju. Du behöver inte ha vatten. Det tar bara längre tid. Är du säker? Ja, jag vill spela Minecraft förr. Men inte med grödor så funkar det inte så. Jo. Nej. Jo, så länge du tillar så är det lugnt. Ja, men tillningen försvinner ju liksom. Ja, men då får du ju vara snabb och sätta ut frön. Har du någonting på dig? Ja, fast bara massa dirt. Jag kan fortsätta lägga dirt, kan jag. Nej, jag lägger ju dirt. Men jag kan ta andra sidan då. Så det går lite snabbare och effektivare. Skulle inte du göra? Har du gjort... Golvet är klart. Bra. Yeah. Är det din mage igen, eller? Nej, det här är klockan. Okej. Okay. Jävlar vad den gick igång. Jag tryckte i med saker som jag inte ska trycka i med. Nej, det är uppenbart det. Men du! Ja? Ifall är det några nya folk här. Ja. Som inte prenumeranter. Yes. Prenumerera gärna. Tryck på den prenumerationsknappen som kommer upp mitt på skärmen nu typ. Eller något sånt där. Ja. Och eller den lilla röda. Och tumma gärna upp avsnittet ifall ni tyckte det var nice och vill ha mer. Och eller starkare kaffe kanske också. Du ser jävla stolt över det där. Ja, tumma upp för starkare kaffe. Check! Så ses vi i nästa avsnitt. Det gör vi. Hej då! Hej, hej!